Bingolottos sommarnöje presenteras av Din Guldsmed och Flygger Färg. God kväll, god kväll, god kväll, god kväll. Mycket välkomna till en ny kioskvältare. Bingolottos sommarnöje direkt från studion i Göteborg. Förra veckan så vet ni att vi hade före detta statsministern Ingvar Carlsson som gäst. Vi gav er då en tävling. Vilken brevlåda tillhör Ingvar Carlsson? Brevlådorna är från hans sommarställe på Gotland. Och där har ni de tre alternativen. Och det rätta alternativet är den där. Med de fina motiven på som ni ser. Det är Ingvar Carlssons brevlåda. Den som vann det här var Ann-Marie Leine från Ekenäs sjö. Som vinner 25 000 kronor, ett presentkort för en resa. Nu är det en glädje för mig att presentera kvällens gäst. Vänsterpartiets Gudrun Schyman. Mycket välkommen. Hej, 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 välkommen. Tack. Välkommen. Varsågod och sitt. Tack. Ja, vad trevligt att ha dig här. Tack för det. Ja. Det är trevligt att vara här, ja. Tror jag, än så länge. Jo, då, det blir det. Men varför blev det Vänsterpartiet för din del? Ja, det var flera olika saker. För det första så var det att jag tyckte det var ett parti som väl hade förstått att människors värde inte handlar om pengar. Utan att också människor som har lite pengar, eller kanske inte bryr sig så mycket om pengar, kan vara kloka och förståndiga ändå. Det finns ett lika värde som inte går... Och inget annat parti representerar och står för det, tycker du? Men sen var det också andra frågor som just då var aktuella i den politiska debatten. Det här är 1977 när jag går in. Och det handlade om nedrustning, militär nedrustning. Sverige skulle starta ett projekt som gick ut på att bygga en massa flygplan som heter JAS. Mm. Det håller ju på fortfarande detta elände. Mm. Mm. Och det hade Vänsterpartiet en väldigt klar uppfattning om att det där skulle vi inte ha. Det tyckte jag var bra. Sen så var det också en stor diskussion om energiförsörjningen i landet. Om vi skulle ha kärnkraftsverk eller inte. Ja, och det tyckte jag inte vi skulle ha. Det tyckte inte Vänsterpartiet heller. De här tre sakerna gjorde att jag sökte mig dit. Du, någon stor... Jag har inte ångrat mig. Du har inte gjort det. Någon stor politisk ledare som du beundrar? Nej, jag har inte några sådana idoler. Jag har träffat många väldigt duktiga kvinnor som inte har varit stora politiska ledare. De har inte nått de positionerna eller haft de positionerna, kanske just beroende på att de har varit kvinnor. Men som jag har respekterat väldigt mycket. Inga Thorsson var en sån människa som jag hade förmånen att jobba med i den europeiska fredsrörelsen på 80-talet. Ja. Hon blev inte särskilt erkänd här hemma, tyvärr. Men hon var otroligt duktig. Vad brun du är, mycket ledighet. Nej, men en trädgård som kräver mycket arbete. Och jag passar gärna på när solen skiner. Vad läser du för någonting? Sommar läser du för något? Jag har inte börjat. Jag har inte, min sommar har inte riktigt börjat ännu. Den börjar nästa vecka. Vad läser du nästa vecka? Jag har inte riktigt det ännu. Vad har du för favoritförfattare? Jag är ingen bra person. Det här med att säga vad som är bäst och rangordna och sånt där. Det är väldigt mycket stunden. Det beror på vad jag är i för stämningar, för känslor, vad som då passar in. Det där kan man ju aldrig riktigt veta i förväg. Väldigt mycket för stunden. Är du en förstunden människa? Ja, jag är spontan. Mycket här och nu. Ja. Mm. Och nu, gärna genast, helst igår. Nu har kärleken anfallit. Säger du det? Har jag läst? Säger du det? Ja, det där med vad som står i tidningarna, det vet väl du. Så att det där kan man väl inte alltid lita på. Men det kan ju finnas en gnutta av sanning. Det kan det göra. Det var ju inte så mycket som var rätt i den där artikeln som du antagligen läste häromdagen då. Men en del. Det finns en kärna i detta som är mycket spännande. Hur länge känner du att du är motiverad att fortsätta som partiledare?
Ja, hur länge jag kommer att känna det, ja, det vet ju inte jag. Nej. Men jag känner men du att jag är väldigt motiverad. Men säger att om 2, 3, 4, 5 år så är det nog dags. Nej, jag gör inga sådana överväganden. Mm. Utan nu är det ju ett otroligt spännande år som kommer med valrörelse. Jag tycker ju om att jobba som att det är valrörelse jämnt. Så jag får ju omkring land och rike jämnt. Men nu kommer ju fler att vara med för att det blir valrörelse. Och det tycker jag är väldigt roligt. Jättebra. Nu ska vi göra någonting annat som också är väldigt roligt. Vi ska spela Bingolotto och det ni kan vinna ser ni här. Två rader vågrätt ger dig valfria guldsmycken för 1000 kronor. Och tre vågrätta rader ger dig möjlighet att resa vart du vill för 10 000 kronor. Har du den gröna raden kan du måla om stugan, staketet eller varför inte din gamla byrå med färg för 1000 kronor. Och den brandgula raden ger dig en hel laddning valfria postordervaror. Också det till ett värde för 1000 kronor. Och får du ett kryss, då är det bara att gratulera. Då är det 100 000 kronor som väntar. Nu är det dags för nöjesjakten. Pusselbiten. Vi är på väg efter en känd svensk sommarställe. Och en känd svensk person är det alltså det handlar om. Ni får bara en enda pusselbit, det vet ni. Ni kan dra igång och ringa. Ni vinner då 10 000 kronor, den som ringer och svarar rätt och som gör det först. Men möjligheter också att vara med i finalprogrammet den 29 juli. Och möjligheter att där vinna 50 000 kronor extra. Så det är mycket som står på spel. Vem är den hemlige personen? Nästa veckas gäst. Den ort där nästa veckas gäst tar sitt sommarnöje tillhör faktiskt inte den skara orter som man normalt förknippar honom med. Men man skulle kunna koppla ihop honom med denna miljö. Traktens vackra naturreservat Tjurpannan. Många tycker nog att han är något av en tjurskalle. Den här miljön är inte vår gäst främling för. För även om du gått upp och ner för honom genom livet så har det inte alltid varit så våldsamt som här. Hans liv har kantats av 1001 bråk som givit honom många ovänner men faktiskt också vänner. Varsågod. Vår gäst, den sista oskulden, kopplades en gång till en sådan här dynamisk duo. Det ledde hela vägen till maktens finrum. Kärja med Saffe. Upp som en tonartshöjning. Och ner som en pannkaka. Jaha, kära åhörare. Vår gäst går fram som en ångvält och ser sig därför sällan slagen. Och jag ska nu ta och demonstrera hans dominans inom branschen. Om det här motsvarar alla andra aktörer inom branschen som motsvarar detta istället vår persons dominans i sitt stall vad det gäller begåvningar och marknadsandelar. Här ska ni få resultaten från den svenska, engelska och franska juryn. Torskfilé 69 kronor. Filet of cod, 69 crowns. Cabillaud, 69 coron. Hälleflundrafilé, 275 kronor. Filet of halibut, 275 crowns. Pli, 275 coron. Räkor, 198 kronor. Prawns, 198 crowns. Kravett, 198 coron. And those were the fish prices from Grebbestad. Thank you. And good night. Ja, just det. Där har ni alternativen. Vem är vi ute efter? Är det Runar Sörgård? Är det Leif Loket Olsson? Är det Bert Karlsson? Eller är det Carl Bildt? Ni har som ni ser där också 3 minuter på er att ringa. Så ligger det till med det. Vi pratar vidare lite grann, du och jag. Du har fått en kvinnlig partiledarkompis nu. Ja, Maud Olofsson. Maud Olofsson. Mm. Och direkt så dubblerade hon antalet väljare.
Ja. Enligt statistiska uppgifter. Ja, det är intressant, för att det har gått väljare, om man tittar på strömmarna från vilka partier, så är det från samtliga partier utom Vänsterpartiet. Det är så? Ja, det är så. De publicerade en grafik över det där i förra veckan. Ja. Och det visar ju på lite behovet av att vi får både kvinnor och män in på politiska positioner. Ja. Att vi blir av med den här dominansen av män inom politiken. Finns det någon man där inom politiken som du tycker är trevligare än de andra? Menar du i partiledarkretsen? Ja, överhuvudtaget. Nej, inte så. Du förstår inte riktigt vad syftar du nu? Nej, jag tänkte att det är väl så också att även om man har politiskt divergerande uppfattningar så kan man tycka att det är trevligt och trivsamt och personen står för så absolut mycket annat ändå. Ja, är det någon där inom svensk politiskt liv som du idag känner mer för? Nej, det kan jag inte påstå. Alltså, du, attraktionsgraden är väl inte så där våldsam inom de här kretsarna, eller på sig. Jag menar inte så, men jag menar just i nej, jag kan inte säga det. Nej, jag förstår. Jag kan säga så här att när Carl Bildt var partiledare så hade vi ett stort utbyte av att debattera med varandra och överhuvudtaget prata med varandra. Vi har kommit att göra det också efter det att han var sen han slutade som partiledare. Så att, ja, men även om man har olika politiska uppfattningar i sakfrågor och också till och med grundvärderingar så kan man ju finna ett nöje i att på ett intellektuellt hederligt sätt bryta de här åsikterna mot varandra. Mm. Och det tycker jag är väldigt roligt att göra i politiken. Också precis, att bryta åsikter just med människor som har andra än vad jag själv har. Det är lite spännande att utsätta sig om man kan ha det på en någorlunda hyfsad politisk eller intellektuell nivå. Ja, men det kan man väl? Inte alltid. Nej. Jag tycker nog att det tenderar att bli sandlåda emellanåt. Och för mycket utav angrepp och låga påhopp och personliga påhopp och sånt där. Hur tar du det där? Jag bortser rätt mycket från det, för jag tycker inte att det hör politiken till. Jag tycker att det är väldigt tråkigt, för att jag tror att många människor som lyssnar tycker åh, vad de tjafsar och vad de bjäbbar och vad de håller på och inte säger dem. Alltså, man får inte reda på vad det handlar om. Nej. Och det är väldigt synd, för att vi behöver ju ha många som intresserar sig för och som vill engagera sig i politiken. Och då är man inte särskilt sugen om man ser hur folk blir tilltuffsade inför öppen ridå. Nej. Och får angrepp och knivar i ryggen och sådär. Jag frågade Ingvar Carlsson förra veckan, varför erkänner man inte politiska misstag i större utsträckning än vad man gör? Ja. För att hela publiken skulle ju älska det. Och säga, herregud, en vanlig människa. Är det väl så uppenbart att det begås en massa misstag? Så var och en förstår ju. Man har ju ögon att se med och öron att höra med. Så att det vore väl på sin plats, tycker jag, att också vi som arbetar med, alltså använder politiken som någon form av verktyg och tror på det, också kan vara självkritiska och ödmjuka och säga att det här gjorde jag fel. Här, vi bedömde fel. Det händer ju. Här gör vi inga fel. Nej, för nu är vi framme vid det här fältet. För nu ska det alltså handla om den här nummerdragningen. Och då ska ni veta det att ni, när numren kommer så ska ni ta och ringa in de här. Får ni 4 stycken nummer eller fler så ska ni ta och ringa till mig här på 0718 574 74. Högsta vinsten är 250 000 kronor. Ja, då ska vi ta och dra igång den här nummerdragningen för er då. Och det är alltså 10 stycken nummer det kommer att handla om. Och har ni 4 stycken rätt eller fler så ska ni ta och ringa till mig här på 0718 574 74. Här kommer de i kronologisk ordning, för det är mer logiskt. Nummer 43 43. Därefter 11, par i ettor. Trettionio, trea, nia.
följs av 10. 1-0. Därefter nummer 40. 4-0. –24 högst upp där. Och du som ringer in först och har 4 eller fler vinner en lyxresa värd 25 000 kronor. Nummer 29, 2-9. En enkel 8. Den är inte så enkel om man inte har den. Så ser ni själva, nummer 45 därefter. Och avslutningen nummer 38. De nummer det alltså då handlar om är 43, 11, 39, 10, 40, 24, 29, 8, 45 och 38. Så ligger det till. 4 rätt eller fler ringer in till mig. Så ja, här sitter vi igen i studion tillsammans med Gudrun, självklart. Och jag tror att vi har ett samtal på gång in. Hallå, hallå, vem är detta? Hallå. Hej, vem är det? Jag heter Karin Norman. Jaha, mycket välkommen hit. Tackar. Var kommer Karin ifrån? Ja, jag kommer ifrån en liten kobby i Stockholms södra skärgård. Ja, som heter? Den heter Ljutholmen. Ja, är ni där nu? Ja. Ja, vad härligt. Jag bor här året runt. Oj. Ställer inte det till problem? Nej. Finns det affärer och sånt där ute? Inte på Kobben inte. Nej. Den är som ett litet kvarter i en stad ungefär. Ja, det är härligt. Så man får ha båt för att komma till fastlandet. Ja, men du får komma hit till Göteborg. Du vinner alltså 10 000 kronor och en plats till finalprogrammet den 29:e med chans till ytterligare 50 000 kronor. Ja, vem var då nästa veckas gäst? Det var Bert Karlsson. Ja, det är alldeles riktigt. Det tog jag första meningen när du talade om Skara. Jaha, jättebra. Ha det så bra som möts vi, Karin. Tack. Hej så länge. Hej. Ja, då vet ni det där. Du, nu fick ju Kina de olympiska spelen Peking år 2008. Är du insatt i det där? Ja, jag har ju en åsikt. Ja, om det är lämpligheten i att förlägga spelen där. Jag tycker inte man skulle ha gjort det. Nej. Jag tycker att det är en väldigt dubbelmoral som vilar över det här förfarandet. Eftersom det är ju oupphörliga och oerhörda brott mot de mänskliga rättigheterna som pågår i Kina hela tiden. Ja, ja. Och att då förlägga ett sånt här stort olympiskt spel och man säger att idrotten är till för att främja freden och friheten och så vidare. Mm. Det går ju inte riktigt ihop detta. Och det är klart att det finns en väldig massa andra intressen och ekonomiska intressen. Precis. Som vi istället har fått styra i den här Moskva fick ju också 1980 med Afghanistan och mycket annat. Så att visst har det inträffat och Hitler. Och då säger man ju att å ena sidan då att det är inget bra att isolera sådana här länder utan man ska försöka istället att påverka genom att gå in på det här sättet. Men alltså då får man i så fall vara så ärlig eller rakryggad så att man säger att ja visst, vi använder idrotten för politiska syften. Okay. Och vi har gjort den bedömningen att det är bättre att vi finns där än att vi inte finns där. Vi tror att vi på det sättet bättre kan främja en demokratisk utveckling i Kina. Men då ska man säga det. Och då ska man kunna argumentera för att detta och kunna påvisa också att detta är sant. Mm. Och det betvivlar Precis. Jag att man kan. Framförallt så säger man det inte utan man säger nej, idrotten är oberoende och fri. Mm. Det är en dubbelmoral, det är inte bra. Har du idrottat själv någonting? Nej, det har jag inte. Inte intresserad av idrotten? Nej, inte särskilt. Ingen idrott? Alltså, det är inte för att jag... Det är snarare så här att någonting väljer jag ju bort i allt det jag gör. Och idrotten är nog någonting som jag inte prioriterar så högt. Jag tycker att jag har stor förståelse för de som tycker det är spännande och intressant. Men jag ägnar mig inte åt det. Det var en debattartikel i DN där Lars Werner gick till angrepp emot dig. Ja. Hur tar du det angreppet och innebörden i angreppet?
Jag bryr mig inte om de där personliga angreppen. Jag tycker inte att de hör hemma i en politisk debatt. Jag tycker att de politiska sakfrågor som... Ligger det någonting i det, tycker du? Han påstår att du går kapitalismens väg mer än att hålla den utstakade, traditionella... Det ligger ingenting i det. Alltså, det är ju så här att om man arbetar med politik så gör man ju det för att försöka påverka, för att försöka förändra. Mm. Och då måste man ju sätta sig i en position där man kan... få så stor förändringskraft som möjligt i sitt arbete. Och vi har ju gjort den bedömningen att genom att vara i det här samarbetet med regeringen inom ramen för de frågor vi har bestämt så kommer vi i en bättre position än om vi ställer oss utanför och säger ni gör fel, så här borde ni göra. Och det där, sen är det ju en diskussion hela tiden. Är det så nu då? Kommer vi framåt eller går det åt fel håll? Och vi värderar det hela tiden och tycker att vi går åt rätt håll. För att vi ska komma framåt nu så måste jag temporärt avbryta det. Ja. Det är så här att vi ska ha en tävling med dig också. En gissa och vinn. Inte med mig? Ja, en gissa och vinntävling med Gudrun Schyman. Ja, och då är det ju så här att ni kan vinna en resa för 25 000 kronor. Dessutom andra fina priser. Och då är frågan så här. Vilken är ditt budskap och din text utav de tre som vi nu ska ta och titta på? Det är det röda där. Trevlig sommar, det är ju trevligt och bra skrivet. Och ni har de tre alternativen 0718, 232-01, 232-02 för det gula. Och sen det gröna längst på kanten där, 232-03. Så är det. En av dessa texter är alltså din. Vem är nu detta? Hallå? Hallå. Hej. Hej, vem är det? Hej, jag är Eva. Jag har varifrån? Dobbers Alings. Från Alingsås. Ja, från Alströmmens stad. Yes. Yes. Du vinner en resa, Eva, från Alingsås. Och den tack är väldigt... så hemskt mycket! Den... Tusen tack! Ja, det är väl inte så dumt, va? Du, nej. Ska du åka till Australien? Herregud! Väljer du Australien, Jamaica? Oh my god! Ja. Väljer du Australien, Jamaica eller Grekland? Ja, det är för långt. Vad tar du då? Vart vill du åka? Ja, jag måste fråga min man. Jaså? Ja. Säg inte Säffle nu bara. Nej, men du, då får vi återkomma till dig efterhand. Så får vi se om det blir Australien eller Jamaica eller vad det blir för damen från Alingsås. Bra det? Ja. Ha det så jättegott. Tack så hemskt mycket. Trevlig sommar. Hej, hej, hej. Hej, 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 hej. Ja. Börjar på att bli läge och avsluta det här. Var jättetrevligt att du ville komma. Hur ser sommaren fortsättningsvis ut för dig? Du sa att du skulle börja med lite semester om en vecka. Ja, det ska jag göra. Jag kommer att ha ganska mycket besök hemma hos mig ute på Österlen. Jag har lite... vad ska man säga, pensionatsverksamhet för nära och kära på sommaren. Det tycker jag är trevligt. Men nästa vecka, eller nu snart här, så kommer min mamma, en gammal barndomsvän, och sen kommer några andra vänner, och sen kommer mina barn, och sen kommer några andra vänner, och sen håller du på så där. Har du fått lägga undan någonting beroende på ditt starka engagemang för politiken, tycker du, som du ångrar? Nej. Inte så? Nej, det handlar ju mer om att... organisera på ett annat sätt. Alltså jag arbetar oerhört intensivt när jag arbetar. Och sen tar jag mig ledigt. Då kopplar jag av. Och gör en ordentlig rågång emellan det där. Och har lärt mig en teknik för att klara av det där. Så att jag stressar inte, jag tycker inte det. Nej. Har du ett häftigt temperament? Nej, har du inte? Tror jag inte. Du blir inte arg? Nej, fast jag kan vara rätt envis. Men vad är det? Ja. Vad är den bästa egenskapen du har, tycker du? Det är nog att jag kan entusiasmera människor. Ja. Prata om saker på ett sätt som gör att folk känner att ja, vad kul, vad bra. Hoppas jag. Tycker jag att du har gjort här idag. Tack så hjärtligt. Tack. Vi säger tack till Gudrun Schyman och vi lämnar er där hemma i folkhemmet för i afton. Men vi lovar, vi är tillbaka nästa vecka med ett nytt bingolotto sommarnöje. Då med Bert Karlsson som gäst. Ska vi höra vad han har att berätta från sin karriär. Hej så länge.
Bingolottos sommarnöje presenterades av Din Guldsmed och Flygger Färg.